Jag heter Johan Karlsson och jag bor i Rolfstorp som ligger mellan Varberg och Ullared. Jag bor där på min föräldragård där jag är född med min fru och tre pojkar. Man förhoppningsvis hoppas med att någon av dem ska ta över gården, men de får ju välja sin livsbana. Det är ju som det heter, man ärver ju inte jorden av sina föräldrar utan man lånar dem av sina barn. Och jag har hållit på med ekologiskt i 20 år, hela mitt liv. Jag tvingade min pappa mer eller mindre att ställa om gården när jag kom hem från lantbruksskola för att jag hade fått de här idéerna och tankarna på huvudet. Och han är faktiskt, de första åren var han skeptisk, men sen, nu är han borta sedan några år, men han var stolt och han var imponerad liksom de sista åren och så liksom att det kunde växa så pass bra utan de tillsatserna som han hade när han odlade konventionellt. Så att det är en mäktig känsla. Och jag har ju varit leverantör och till Limabacka i sen jag började faktiskt 20 år sedan. Sen var det ju då hot om att kvarnen skulle läggas ner. Av en händelse och tillfällighet så träffade jag Bengt. Han var ju då mjölnare som inte hade någon kvarn. Så det blev att vi för ett antal år sedan, vi var väl 10 ekobönder som tog över den här kvarnen tillsammans med Bengt och drev den i några år. Men Bengt tog över kvarnen själv och det var rätt för då kunde han utveckla den i sin viljeinriktning. Och nu då har ju Andreas kommit in och det är ju fantastiskt kul med en yngre generation som brinner för det och kan utveckla kvarnen mycket mer än vad vi någonsin hade kunnat göra. Så att därför är det kul och roligt att vara leverantör till Limabacka kvarn. Limabacka kvarn.